Ja, vi befinner oss nu på Kalles veranda i Kolsva. Hur är läget, Kalle? Toppen. Och vad ska man säga? Det är ju sommar och sol om man är ledig. Kan inte bli bättre. Nej. Nej. I fredags var du studenten då i Ulve gymnasiet. En ny kull med kockar, kan man väl säga. Jajamän. Ja. Och servitörer. Servitörer, precis. Hur skulle du beskriva branschen? Hur ser det ut inom... Branschen skriker efter folk och vi i skolor räcker inte till att utbilda alla. De behöver just nu ungefär 18 000 nya tjänster i Sverige. Och det klarar vi inte av, utan man får ta utifrån, utanför Sveriges gränser. Så det blir fullt tryck i fortsättningen också? Jajamän, så det är bara för ungdomarna att söka in till våra fantastiska program. Men nu har vi midsommar som står för dörren. Berätta lite, vad har du för planer här? Jag har sett att du har satt på grillen. Ja, jag tänkte göra lite annorlunda. Lite svenskt, men ändå lite, ja, man säger crossover. Vi ska blanda lite. Lite roligt. Vi ska använda knäckebröd. Vi ska använda lite lokal fisk. Eller lokal och lokal, det är röding. Annars är ju gösen vår landskapsfisk. Men jag ska ha Västeråsgurka i alla fall. Men jag ska även ha lite asiatiska kryddor i det hela. Spännande. Men jag ska grilla knäckebrödet, det är det. Jaha, ja. Det trodde jag var färdiggrillat, men det var det inte, färdiggräddat. Nej, men jag kommer in på det sen. Ah, okej, okay. Spännande. Ska vi börja kika lite? Vad du har för något? Jajamän, vi pratar om den här rödingen. Och här är den röd och fin, du ser ju här i köttet. Så den är jättebra. Tjuvfiskar från Håna, självklart. Ja, precis. Hedströmmen, där finns allt. Ja. Caesarsallad har du talat om. Ja, absolut. Den här grundbulten i caesarsallad, det är romansallad. Lite färsk lök, citrongräs, lime, och sen är det ju knäckebrödet. Hembakat förstås. Tjuvbakat. Tjuvbakat. Ja. Lite Västeråsgurka som är snabbsaltad. Lite riktigt fet härlig yoghurt. Wasabi. Det känner du till, den japanska pepparoten. Här ska vi se vad du klarar av vad det där är då. Du kan ta en och trasa sönder den i fingret, får vi se. Du kan provsmaka också. Det är en pepparsort. Och medan du smakar på den där och klurar lite på den, så kan jag berätta att jag har färsk potatis som jag bara lättkokt, koriander och citronmeliss. Känner du vad det är? Jag skulle ju gissa på rosépeppar. Nej, men det är det inte. Det här är en kinesisk peppar som heter Chesusan. Ja. Och den är lite speciell i smaken, men jag gillar den. Så vad jag ska göra först, det är att göra den här yoghurtröran. Mm. Och det här använder jag någon sån här riktig matlagningsyoghurt. Fet och fast. Och du har sett, nu har de stått en stund så vasslarna börjar rinna av sig själv till mig. Wasabi, det är ju den här japanska pepparroten. Den finns som pulver och på sån här pasta också. Okay. Och sen ska jag bara röra ut det här med lite... flingsalt ska jag ha i också. Så, då har jag den åt sidan. Är du med? Jajamän. Jajamän. Jag är med. Vi skär lite Västeråsgurka medans också. Ser du vad fin av färg? Och det här är, jag tycker själv att man använder saltgurka för lite. Många älskar ju att göra hamburgare. Ja. Ja, då köper de så här färdiga hamburgare eller något sånt, eller färdig gurka. Men jag tycker att man kan använda den här istället. Då kan man skära den i skivor på längden eller någon sådant. Så ska vi ta lite av den här knipplöken. Den är så här gnistrig och knarrig och fin. Nu använder jag citrongräsen här och den är ju underbar. Jag kan ta här så. Känn på doften här. Ja, verkligen. Sådär. Då har jag gjort det här. Nu är det så långt. Det är det som ska in i fisken. Ja, okay. Men vi ska ha lite potatis också. I fisken? Med fisken. Ja. Vi ska folienbaka det här. Ja. Så vi ska värma på det ju. Så jag skär den här i lite tjockare skivor. För den här är redan förkokt. Sådär. Och just det här med folienbakning så att säga. Då, är det för att det inte ska bränna fast? Eller är det ja, det att, exakt. Ja. Det är lättare och sen så stannar allt det här guttiga kvar där inne i foliet, ja, kryddorna och det här, och sen ska vi öppna här. Du kommer förstå varför. Yep. Ja.
Jag tar på lite olja först. Bara under så att den inte ska fastna. Va? Sen tar jag lite olja också i. För det är ju som jag sa förut, fett leder ju smaken. Och då tar jag först lite flingsalt här i. Och lite av den här kesosandpepparn. Och jag trycker lite med mina fingrar här då. Och sen så lägger jag i lite av det här. Hänger du med? Jajamän. Ja, det låter tryggt. Och om man inte använder folie så att säga, då är, blir det lätt torrt och sånt här fisken? Eller är det svårt att nej, hålla den? Nej, men du kan göra på vanlig bakplåtspapper går det också. Va? Ja. Mm. Men det är ju bra om man har någon papper eller någonting. Så. Nu tar jag lite av citronmelissen. Och det här kan man ha skälkarna kvar och allting. Det gör ingenting. För att det här ska bara ta bort. Det här är bara för smakens skull. Ja. Sen ska man använda lite fräscht sedan till. Jag tar även lite koriander här. Det stoppar in i magen på fisken. Lite mer salt. Så vi får det på potatisen också. Den kommer dra åt sig av fisken också nu. Så. Och limen, det är inget du ska ha? Det kommer sedan. Det kommer sedan, mm. Ja. Det är bäst att kolla. Ja, det är bra att ha kollen på, men det är jättebra. Sen bara lägga ihop det här. Som ett litet fint paket. Och in i grillen. Nu har det stått på en stund. Berätta, hur länge brukar du grilla? Ja, det är lite från och till vilken värme man har. Enklast är faktiskt med termometer. Eller, hör du? Jag ska gå så här. Det fräser där inne. Det fräser, ja, precis. Då är fisken klar. Då är fisken klar. Perfekt. Så vi tar den här. Och sen så bär vi den dit. Så här har jag den. Nu ska jag bara lägga in knäckebröd. Ska vi grilla dem? Grillade, gräddade. Jajamän. Alltså det egentligen handlar om bara att de ska bli varma. Va? Ja. Då får du, det här är ett surdegsknäck också, så får du fram smaken ordentligt på den. Och den blir lite varm och det blir, höjer en smak av vatten. Lite sprödare också. Jajamän. Ja. Så att då tar vi fram fisken här. Medan. Titta vad... Åh. Känner du doften? Ja. Ja, det ser riktigt, riktigt gott ut. Medan den här bara får ligga lite så ska jag skära en lime. Och limen, den här värmer jag på också. För är det någonting som är gott så det är grillad eller stekt lime eller citron. För den blir lite sötare i smaken. Okay. Så nu ska den bara bli lite varm där inne och sen så kan man spruta det på fisken. Okej, okay. Ser du nu vad jag gör? Jag bara river sönder sallad här. Och nu då så tar jag potatisen här. Ska du få det svåra sen att äta det här? Det är stora utmaningen. Ja. Lägger vi lite så här. Och nu ska jag försöka ta av det här skinnet bara lite grann. Och sen så ska jag frilägga ryggfilén här. Mm. Kommer du ihåg den här? Wasabi och wasabi. Jajamän. Nej, inte grädd. Nej, yoghurt. Yoghurt. Förlåt. Klicka på här lite rejäla klickar. Det ska vara lite sting på det hela. Sen kör jag på lite extra plinsalt på. Och sen är det saltgurkan. Den här Västeråsgurkan. Vi får lite sälta. Och sen tar vi den här färska koriandern. Jag älskar koriander. En del kan inte alls med för att det smakar så parfymigt tycker folk. Ja. Ja. Och sen ska vi ha citronmelissen också. Det här är ju i fisken också. Just det. Ja. Får en liten fräschör. Sen har vi limen då. Ta en halva och pressa rätt på.
Och nästa halvan lägger jag bara där som gästen själv kan få. Titta så fint. Verkligen. Nu kommer det svåra. Nu ska du få proväta det här. Ja. Du har ingen bord att sitta vid. Utan du... Det här blir en utmaning. Jag kan spännande. Hålla den här så tar du... Jag tror nästan jag måste hålla den under. Så ja, gör det. Det är lättare att sitta till bord sen. Och det är sådana dofter alltså. Ja, helt fantastiskt. Får väl hitta någon fisk där också. Vi ser om han börjar gråta av all wasabi eller hur. Fantastiskt gott. Ja, bra. Och mycket smaker. Ja, och lite somrigt ändå. Va? Ja, absolut. Ja. Mm. Ja, vad spännande. Det här rekommenderar jag varmt alltså. Att folk passar på att prova nu i sommar. Ja. Hur ser sommaren ut för dig annars då? Sommarlov. Jag har 7 veckor ledigt. Jag tänkte ligga i hängmattan. Läsa massa böcker som man inte hunnit med under året. Och försöka till och med ha lite långtråkigt. För då uppfattar man och uppskattar det här att man är ledig. Har du annars några specifika besöksmål här i regionen som du gärna besöker under sommaren? Sommaren, ja. Galli Asli, Allifele, Uttersberg är väldigt vackert. Sen har man ju Els Anderssons uppe i Norberg. Med nyinvikt här. Jajamän. Ja, sen finns det ju en hel del av fina kaférestauranger runt omkring i Arboga, Köping, you name it. Mm. Så det blir lite sådana utflykter också. Stay vacation. Absolut. Jättefint, Kalle. Jag får önska dig en glad midsommar och en riktigt trevlig sommar. Och tack för att vi fick komma och hälsa på dig. Tack själv. Thank you.